Möte mellan Israel och Hamas. Tokyobörsen når nytt rekord efter partiledarval. Rapportsäsongen den smygstartar här i Sverige med ett par fastighetsrapporter. Och kanske är det nu det vänder för både fastigheter och konsument. Välkomna till Börsfrukost. Det är måndag den 6 oktober. Med mig för att sammanfatta den här veckan har jag Peter Hedlund. Fokus idag på möte mellan Israel och Hamas i Egypten. Man ska prata om USAs fredsplan. Vad tror du man kommer fram till? Ja, det verkar som att arabländerna är med på det här. USA är med på det, Israel är med på det. Sen har Hamas då tuffa villkor såklart, för det är i princip att de ska lägga ner verksamheten. Men man har ju gått med på att släppa gisslan fri och USA har ju sagt att Israel måste sluta bomba på grund av det här då. Så det går ju verkligen framåt. Det vore ju fantastiskt om man skulle komma till en varig fred där. Vi får hoppas på det. Inga större reaktioner på marknaden än så länge. Stora uppgångar i Japan däremot, där det röstats fram en ny premiärminister. Den första kvinnliga premiärministern, Sanei Takahashi, och hon benämns också vara konservativt lagd, har jämförts med Margaret Thatcher, Peter. Ja, kanske blir Tokyos egen järnlady då. Börsen reagerar ju väldigt positivt på det här och det är väl en större börshändelse än Gaza-konflikten. Den skulle nå en lösning. I Kina är det desto lugnare. Börserna i Fastlandskina håller stängt måndag till onsdag. Även Hongkong på tisdag för att fira att vi är mitt i hösten. Och i USA så är statsapparaten fortsatt nedstängd. Oljeproduktionen ökas med 137 000 fat. Står klart efter OPEC Plus-möte i helgen. Oljepriset det stiger trots det 1,5%. Rapporteras alltså vara mindre utökningar än väntat och står nu i 65,29 dollar för ett fat Brent. Ganska låga priser nu, Peter. Ja, den här riskpremien i Mellanöstern har försvunnit. Tidigare hade vi en oljeuppgång när USA bombade Iran bland annat. Sen har ju, som ni är inne på här, att de har utökat produktionen. Det är klart att det pressar ju priserna. Och sen är inte konjunkturen heller särskilt stark. Men å andra sidan så blir det en stimulans med lägre fraktpriser och billigare olja är gynnsamt för tillverkningsindustrin. Och vi ska fortsätta prata om veckan såklart. Rapportsäsongen smygstartar Dustin. Ett par fastighetsrapporter kommer också. Verisure går till börsen på onsdag, Peter. Sista teckningsdag idag för privata investerare, eller hur? Ja, och den där har man hört var övertecknad. Men du sa nu här att teckningskursen indikativt skulle hamna någonstans i mitten och övre delen av intervallet, eller? Ja, precis. 13,25 euro per aktie i alla fall enligt källor till Bloomberg, vilket då är nära toppen av teckningsintervallet. Så kanske inte så övertecknad då. Det var väl övertecknad på nedre delen av intervallet kanske. Så att det kanske inte var det styrketecken man egentligen hade hoppats på. Nej, återstår att se hur det blir för den noteringen på onsdag. Men annars så skriver ju du bland annat om en ljusning för konsumenten, eller hur? I en analys av Bygghemma Group, BHG. Välbehövligt ser det ut som om vi tittar på en graf där. Ner, ska vi säga upp 80% nästan i år, men ner lika mycket på 5 år. Ja, precis. Jag tyckte det var positivt ändå att se tendenserna från e-handlarna här i sommar med Nelly i spetsen. Vi har ju sett Clas Ohlson som lämnar försäljningssiffror senare i veckan också. Väldigt stark turnaround egentligen med flera. Bygghemma Group har ju ungefär 60% av försäljningen i Sverige och de var ju en pandemivinnare som gick oerhört bra. Man gjorde stora förvärv, bland annat Nordic Nest som är skandinavisk heminredning eller designprodukter egentligen. Men sen så blev skuldsättningen för hög, den gick ner kraftigt. Men sista året så har vi ändå börjat komma tillbaka på banan här när man kommer till rätta med kostnader och har tagit in pengar också ska sägas. Så att antal aktier är 70% mer. Så det är en rejäl kursnedgång på totalen här. Och tror du på en vändning alltså? Jag tror att det ser bättre ut. Det tror jag. Det värsta är över. Sen kan man alltid diskutera när den köper eller inte i och med att den är trots allt dubblad i år då. Jag tror att på mina estimat om man kommer tillbaka till rörelsemarginalen 5% för runt 13 gånger rörelseresultatet. Så kanske inte riktigt köpvärt ändå. Nej, men någonting som är värt att följa, det här med lite starkare konsumenter låter i alla fall positivt. Du nämnde Clas Ohlson, där får vi alltså månadsförsäljning på tisdag. Tror du att vi kan se en vändning på flera håll? Det är ju flera bolag som rapporterar i veckan som haft det tufft, Dustin bland annat.
Ja, och där är ju verkligen en vändning behövlig för du har nettoskuld mot justerad ebitda, alltså rörelseresultatet för av- och nedskrivningar på 4,3 i senaste rapporten. Och man har tagit in pengar tidigare, men det är fortfarande en väldigt hög skuldsättning. I Nederländerna, där man gjorde ett stort förvärv tidigare, går det riktigt dåligt. Och det vill nog till att det kommer en vändning snart om man inte måste ta in pengar återigen. Mm. Börsen har öppnat nu ganska så försiktigt ner, mestadels rött på Stockholmsbörsen. Astra går mot strömmen och lyfter 1%. Även Avanza går bra idag, 4% efter en köpstämpel från SEB. Ja, jag tror att till och med Kepler höjde från sälj till behåll också eller något i den stilen. Så att en dubbel rekhöjning egentligen där för Avanza som också lämnade statistik i fredags vill jag minnas som ändå var positiv och nettoinflödet var lite svagare än i jämförelseperioden. Och lyft för Astra som sagt. Ja, det ryktades om att man överväger en flytt till New York-börsen eller åtminstone lämna Londonbörsen. Sen var det positiv studiedata också här, någonting mot bröstcancer tror jag. Mm. Ja, det är många olika läkemedel att hålla koll på i Astra, men det verkar i alla fall tolkas som positivt av börsen idag. Även Tele2 lyfter 1% och Epiroc ungefär 1%. Ska vi gå vidare då? Vi har pratat om en hel del bolag som haft det tufft och där vi hoppas i alla fall på en vändning. Vad tror du om fastighetsbolagen? Atrium Ljungberg och Platzer är ju först ut bland fastighetsbolagen att rapportera på fredag. Ja, precis. Det är väldigt svagt i fastighetssektorn och det är ju vakansrisken som är problemet. Man hade en negativ nettouthyrning i båda de här bolagen senaste kvartalet och det är mest kontor också. Och kontor är ju oerhört svagt. Sen i Atriums fall så tappar man mycket på förvaltningsresultat också. Men det ser egentligen värre ut än vad det egentligen är underliggande kan jag tycka. För man har haft väldigt gynnsamma räntebindningar så att det är inte det man ska så att säga oroa sig över utan det här var ändå väntat. Men det vill till att man har en del projekt där också så det är klart man vill inte tillföra kapacitet på marknaden samtidigt som vakanserna ökar. Så att det vill nog till att man får se lite positiva tendenser på vakansgraden i båda fallen. Och vi tittar på en kursgraf på Atrium Ljungberg. Där är aktien ner då 40% ungefär på ett år. Det ser väl ungefär likadant ut för Platzer. Ja, och nästan hela fastighetssektorn i stort egentligen. Det finns väl vissa undantag. Logistik har väl generellt haft det lite bättre och kontor är väl sämst. Att, ja, mycket kontor här är ju inte positivt. Hur länge får vi vänta på en riktig vändning och vad krävs för att nå den, Peter? I fastighetsbolagen eller generellt tänkte du? Både och. Ja. Nej, men börsen är ju närmast ända all time high. Samtidigt så har vi låga räntor. Så jag tycker ändå inte att börsen ser så där övervärderad ut. Kanske inte billig. Men fortfarande tycker jag inte det är någon jätteoro här. I USA tycker jag det ser mer ansträngt ut om vi säger så. Fastighetsbolagen, där är det ju helt enkelt så att vi måste börja se vakanserna komma ner. Annars så kommer det att sätta sig på värderingarna också. För det kommer att pressa hyrorna ner också när det finns för stora ytor när man omförhandlar hyror och projekt slutförs dessutom. En kanske viktig punkt på det här temat då, det blir ju svensk inflation, en stor punkt här i Sverige och det kommer på onsdag den här veckan. Ja, och exakt. Och det vill ju verkligen till att den börjar komma ner nu. För nu ligger ändå Riksbanken lite före kurvan kan jag tycka där, när man sänkte trots en inflation på 3%. Och fastighetsbolagen vill ju förstås ha en låg ränta. Men vi kan inte hålla på att ha negativa realräntor i all evighet. Så att det vill nog till att inflationen verkligen börjar takta ner om inte Riksbanken ska tvingas vända på klacken och dessutom höja så småningom för att försvara värdet på valutan och få ner inflationen. Missa inte det på onsdag. Det var allt ifrån oss på Börsfrukost. Vi är tillbaka igen imorgon såklart. Börslunch 11.45 gästas idag av Anna Svan på Antiloop och börsprofilen John Skogman. Missa inte det.